Uppgift nummer 7. Amanda är 6 år gammal. Skriv ett trick för Niklas ålder om han är dubbelt så gammal som Amanda. Så är vi Amanda. Är 6, det är Amanda. Så om Niklas är dubbelt så gammal så har vi 2x för Niklas. Så i A skriver vi 2x. Uttryck bara. B. Är Tores ålder om han är 4 år äldre än Amanda? Så Tore. Tores. Är x är därmed 4. Alltså Amanda är 6 år. Tore är 4 år äldre än henne.